Hallå där mina damer och män och välkomna till min park som jag tillägnat mig själv och er mina tittare. Och nu är min plan så här. Grejen är att jag har spelat in massa på den här världen. Och grejen är så här att när jag kollade på videon efter, då visade det sig att min mic inte var ikopplad. Ja. Okej, det är så här att jag har nu gjort massa grejer på parken som ni inte vet vad jag har gjort. Jag har till exempel den här har jag gjort. Parisjul kallas det. Ja, jag tänkte bara säga det här att jag tänkte överge parken, för grejen var så här. Jag var så desperat att Bob Waterman skulle gå liksom till dagbanan istället för poolen. Så när han kom till parken då blockade jag ingången till poolen och genast så lämnade han parken igen. Det var som att han bara kom hit för poolen liksom. Så jag tänkte så här, jag avslutar den här parken nu för jag känner det ganska meningslöst och jag vill bli klar med den här let's playen. Så vi tycker på okej. Hoppas det inte blir nästa. Men jag var typ ganska körd kan man säga. Ja, vi kör nästa värld istället. Havsvärlden. Denna blomstrande vattenpark är redan populär. Med dina huvudattraktioners kolossala aptit riskerar att ordinera dig. Kläck några färska idéer snabbt för att stoppa ebben av kontantflödet. Gött. Jag vill gärna spara först. Nej. Aj. Ny. Ja. Nu ska vi se. Nu händer det grejer. Ladda resurser. Brukar den oftast göra då, men den här gången är speciellt för jag har vatten. Aktivera objekt. Okej, nu. Efter aktivering. Herregud. Bli klar. Stör mig på den här laddningsskärmen. Så otroligt lång. Nu. Gött. Okej. Här, scenariemål. VIP. Clint Burton. Anländer. Blablabla. Ska ta hans lag. Okej, han ska bara bli glad. Eller vad är poängen? Det står inte vad han vill, typ. Men ja. Total månatlig attraktionsinkomst. Det är 4500, höll jag på att säga. Det är 450 000. Det var mycket mer än jag trodde. Jag kör så länge då. Om månader kommer det VIP:n. Oh my shitting god. Vad är ingången till parken någonstans? Alltså det är typ en stad här ju. Haha, så himla coolt. Jag antar att det inte är en del av världen typ. Så ja, jag lämnar det som det. Okej, det låter dock lite creepy att det inte är en enda människa. Men det är ett tåg som rör på sig. Men det är bra. Här är alla människor. Okej, det är bra tecken. Alla är i min park. Okej, attraktioner. Akvarium har vi. Är det en attraktion alltså? Ja, det var det visst. Kul. Späckhuggarshow. Det är ju lite kul med. Spårvagn. Ja, det var ju den ja. Just det. Tur i världen. Svingstolar. Och det är väl den där borta. Tror jag, ja. Dock inte så många människor här, men that's fine. That's totally fine with me. Går det inte att se typ exakt var någonstans vägarna är någonstans typ? Eller? Typ. Vänta. Måste finnas någonstans här. Nej. Nej, jag tänkte bara kolla. Se om man kunde se exakt var människorna var. Okej, i alla fall. Jag antar att jag typ kan spola fram lite tid lite. Okej. Jag tycker att vi börjar med att göra en liten... vad heter det nu för tiden? Det heter Barry Dalbaun. Jag har ganska mycket pengar så jag har ju råd. Men frågan är vad ingången är. Ja, det måste ju vara här va? Ja, det är det. Det är. Shit, vad skräpigt det var. Jag ska anställa en städare tror jag. Inte en enda personal. En personal är jag. Ja, men han är ju här. Han håller ju på för fullt. Kom igen, parkvårdare. Fixa det här. Jag tror att jag ska börja med att göra soptunnel. För det är ganska akut just nu, känner jag. Soptunnel. Där. Okej. Jag sätter den här med en gång. Bredvid ingången liksom. Det är alltid bra. Okej. Och sen så. Nice. Den där kanske. Det är inte så himla dyrt så man kan bara spamma egentligen. Det är bättre det. Var inte väg här? Nej, här. Det är bättre att det är många soptunnor än att det är skitigt.
Det är ju min lilla tanke. Mitt tankesätt. Man kan gå på totalen alltså. Nice. Ah, ja, det får nog räcka så. Parkbänk skit vi va? Ja, inte just nu. Det är inte så jätteviktigt. Okej. Sen typ mekaniker hade jag ingen tror jag. Det är ganska gött att ha mekaniker. Vad är det? Det är så störande park för man vet liksom inte vad alla attraktionerna är. Vet ni vad jag ska börja med? Jag ska börja med nu och sätta lampor i varje gång. För då ser jag vilka som är igångar och inte. 3 kostar den. Den kostar 2. Då tar vi den. Det billigaste är alltid det bästa, säger vi. Okej, här är en lampa. Här är lampa. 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 Sätter vi här. Så man kan se liksom var gången går. Är det någonting där inne? Oj shit, nu den blev ju... Nej, den blev rätt. Jaha, det är till tåget då. Okej, nice. Då vet jag det. Och här är bara någon park eller vad? Det är bara en liten park. Den tar slut där. Okej, det gör inget. Så går den hit, ja. Så är det lampor där, det är bra. Man kan gå överallt här, eller? Hur funkar det här? Typ så då. Eller? Ah, skitsamma. Det bara är typ så här någonting. Det är typ lampor redan i stan, så jag antar att det inte är så viktigt, typ. Och det verkar som att alla de här svarta är typ övergångsställena. Det kan ju vara bra att veta. Det kan ju vara bra att veta. Kanske, tycker jag. Det är ju mitt tankesätt. Ja, men just det. Så går man över där. Det är så krånglig värld! Gud, vilken störande värld. Och så kan man gå på här. Så, tror jag. Eller... Nej, så. Typ. Där kan vi ha en till charre. Okej, så man på där och så blir det. Okej, jag tror jag fattar ungefär hur parken är uppbyggd, tror jag. Så vi är så. Utmaning. Stadsblommor. Stadsfullmäktige har beslutat att piffa upp stadens gråa utseende. Det ger oss massa av gratis reklam. Vi planterar 50 blommor som bygger upp besökarna. Så jag förskjuter den. Jag skjuter upp. Jag skjuter, sheriffen. Ja, många besökare är hungriga. Det fixar vi, vet du. Vi fixar det. Vi gör lite affärer då, tänkte jag. Så man gör det här, va? Ja. Burgare. Det är klassiken. Sätter vi ett matstånd där, kanske? Så. Får man välja vad man vill ha. Och sen typ dryck. Det är också gott. Sådär. Jag ska inte ha någonting här. Nej. Kanske sån här god citrusdryck typ. Det är ganska nice. Nej, jag hade ingen sån. Jag hade ingen sån. Choklad. Nej. Nej, men vi skiter. Vi har där. Sen kan vi gå in. Det var ju delfinshowen. Ja, det var. Så kan vi. Där går man. Och så här kan vi hålla en mat, tycker jag. Här. Kolla här. Här ska vara värsta så här matutställningen typ. Nej, men. Men det var ju den hamburgare där ju. Sätt det ut i onören. Här finns det ingenting dock. Här kan vi sätta. Choklad. Sen typ gör vi lite hamburgare. Där. Och jag tror jag måste anställa fler städare också. För det är riktigt sopigt. Så, nice. Gött. Det var maten. Jag tror man... Ja, jag kanske inte behöver ställa någon här. Det räcker med att folk äter på de här ställena, tror jag. Här kanske det ska vara någonting med. Bara en liten chokladstånd. Det är gött. Och ett drickstånd och chokladstånd, säger vi. Sen får det räcka. Så, titta vad fint. Titta vad fint. Och en papperskorg. Vad dumt att den var där. Sätter den här någonstans bredvid, typ. Har jag sagt att jag inte gillar papperskorg? Nej, jag tänkte väl det. Nu vet ni det. Så. Gött. Och en till Sonja. Ni får ursäkta att jag är lite snuvig, men det är allt pollen som flyger omkring nu. Det är vår tid och allt. Så, nice. Spola. Nu regnar det med. Vad fint. Ja, men ska man kanske. Just det, jag skulle göra en bedavbana om jag fortfarande har råd med det. Jag vet inte. Åh, VPN. Ha! Gud vad cool han är! Ah! Shit, vad cool han är!
Det är typ sådana borgmästarklädsel typ. Verkligen. Här i skräpen, mässgolv. Shit, han ser också så. Vet du vad? Städare på plats, tror jag. Var är han då? Han är där. Jag tror vi ska ha en till städare typ. Shit, nu anställer jag en till mekaniker. Det var ju dumt. Men här typ. Där typ, så. Och sen kanske en till städare här borta. Här typ. Så. Clint Baston alltså. Som har coolt namn. Okej, nu är jag ganska många städare. Jag ska kolla på mekaniker. Ja, det är lika bra att ha två. Man vet aldrig vad som går sönder. Men jag tror att där behöver man ju inte vara kanske. Det där är ju lite så här opraktiskt ställe att arbeta på. Känner ju jag i alla fall. Jag vet inte hur ni tycker. Här däremot. Okej. Vad är det här? Ingen aning. Okej. Bergendalbane. Tänkte jag göra det här borta? Nej. Här. Här blir bra. Nej. Det finns väldigt lite typ här. Jag ser om jag kan bygga någon här istället. Jag tycker vi gör en egen. Jag tycker att vi gör en egen. Vi kan börja med den här. Den där. Nej, den där. Fast det är ett coolt med gruvbana dock. Men den här. Vilda musen. Åh, herregud. Vi sätter den här. Det här blir lite coolt. Då får man som en liten sån här. Kanske inte sån då. Men där typ. Eller? Det där blir perfekt. Lite mindre kanske. Så typ. Så. Det där var fint. Fortfarande lite. Nej men. Okej, vi kör då. Så. Jag tror det blir perfekt. Det borde bli perfekt. Jag bestämmer att det är perfekt. Så. Så ska det gå upp. Så ska det gå upp. Pallapan kan ha så här vertikal dragkedja. Åh herregud. Det här är ju läskigt. Åh herregud. Jag hade aldrig kunnat åka den här. Shit alltså. Den här går upp högt. Tror jag. Nej, inte alls. Tvärtom. Den är typ så slut direkt. Men ja. Okej. Och så kan kedjan släppa där. Och så vänder vi här. Så vänder vi här. Större växel. Ah, det är så att den snurrar. En sån ska vi ha. Okej. Och sen ska den gå typ ner. Och åt sidan typ. Så typ. Oj, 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 oj. Åh. Alltså folk kommer ju dö av den här. Så rakt uppåt med. Sen typ så. Vad gör vi här då? Men man kan inte göra en sån. Sån där. Sån där. Sån där. Titta här. Det här blir skitläskigt. Oj, andra hållet kanske. Så. Sen sådär. Mycket pengar kvar. Jag har råd. Jag lite till. Se om jag kan avsluta den typ. Ah, shit. Det blev inte så lång dock men. Testa att provköra den typ. Så ser vi om den räcker upp. Man kan åka upp där. Så. Och så. Här borde den börja snöda. Eller? Inte. Vänta, vad hände? Jag måste kolla där sen igen. Så kan upp där. Oj, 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 oj. Nej, nej, nej. Nästan. Nästan. Så, nu ska vi se. Gör vi så istället. Om vi gör så, och så åker den upp där. Och sen gör den så. Åh, oh, titta, det gick. Det gick. Okej. Okay. Ska vi... Jag föredrar intensiva upplevelser. Du ska få en intensiv upplevelse. Vänta, vi ska bara... det måste vara mer snö... Skitsamma. Det får väl snöra så bäst du vill. Vi kan dock göra en sån här typ, tror jag. Så. För jag är lite mer intressant här. Så. Och så avslutar vi den så. Så, titta. Titta, vad fin. Titta, vad fin. Vi sätter en sån där, tror jag. Och en sån. Nu ska han få sin intensiv upplevelse. Okej. Okay. Så. Testköra, kanske. Det här ska bli kul. Det här kommer bli helt crazy. Okej. Okay. Gå upp här lite lugnt. Alltså, helt vertikalt med. Det är det som är lite så här läskigt. Här snurrar det till lite, tror jag. Nej, inte alls så mycket kanske, men ja. I alla fall. Åh, shit! Åh, shit. Behöver en dragkedja upp, eller liftkedja eller vad heter det? Inte dragkedja. Okej. Okay. Ska vi säga två varv, eller? Jag tror det blir lagom. Sätt den på två varv. Åker alla samtidigt?
Shit, det här är skitfarligt. Oj. Ja. Vi testar att sätta den på två varv och se vad som händer. Hastighet på livskedjan som vi drar upp till max. Skjuter upp. Ah, du kan endast fördröja utmaningen en gång. 50 blommor då. Ja, men den utmanar vi, håller på att säga. Den accepterar vi. Antal varv två. Den här kommer gå sönder typ. Det känner jag på mig. Ja, den går sönder. Shit. Vi kan bara ha ett varv. Ett varv. Så. Det var bättre. Shit, alltså vad nära de är varandra. Ja, vi öppnar den då. Just det, jag kanske måste göra gånga till den här. Det kan ju vara bra. Det kan ju vara väldigt bra. Sån kanske. Den här banan, eller den här, vad heter det? Den här parken var mycket roligare att spela på. Det är lite så här mer normalt. Nu ska vi ha en lång jäkla. Oh shit, den räckte inte. Ja, skit också. Ja, men det gör inget. What? Ja, helt laggig. Ja, vi gör så här. Så här tror jag. Så. Så tror jag. Så, gött, nice. Ja, den blev ju helt så här. Oh shit. Ja. Så. Och sen ska vi ha en liten gång. Här tänkte jag. Ska vi ha en körgång där med kanske? Vi gör det. Så, titta. Titta vad fin. Titta vad fin. Det gick inte. Vi får nog testa om vi gör så här. Har inte tid med pengar. Du skämtar. Tror jag dör. Shit. 72 va? Nej, 42. Det var inte lika mycket då, men det är bara att vänta. Det är bara att vänta. Är det ingen som vill åka den alltså? Herregud. Det är inte värt pengarna, tänker de. Åka där. Kom igen pengar. Där. Nej. Ah, så fort jag har råd så typ går det tillbaka igen. Så det. Alltså. Jag kan ju inte slutföra den här gången. Det är det som stör mig. Jag vill gå hem, det får du inte. Du ska åka den här först. Oj, jäkla, what the fuck? Lägg av! What? Jag behöver bara veta en gång att han lämnar. Sluta! Sluta! Alltså, vad händer? Vad gör han? Han blir helt crazy. Jag behöver bara veta en gång att han lämnar parken. Jag behöver inte veta 50 000 gånger. Vad händer? Ja. Var är jag någonstans? Allting är helt mörkt. Var är min paradbana? Här är ju. Där är den. Nu har det börjat komma lite folk här, känner jag. Måste avsluta den här gången. Så, paus. Nej, jag har inte råd om jag pausar. Ja, det är så dyrt. VPN lämnar parken. En gång till. Nej. Störande. Jo, nu vet jag hur jag ska lösa det här. Man gör bara så här. Så gör man. Så ja. Nej. Alltså, sluta ha inte råd. Är mitt förslag. Om vi gör så här då. Ta bort dem. Förlåt, nu åkte de ner till sin död. Men det var ju meningen. Fuck. Okej, vi gör så här då. Alltså, varför får jag inga pengar för? Det är typ ingen i parken. Det är det som stör mig just nu. Alltså. Om vi sätter den så. Varför har jag inte råd? Är det för att jag har för många så här anställda? Jag tror att det är därför alltså. Shit alltså. Det går inte bra med pengarna. Jag är inte bra med pengar alltså. Inte när det kommer till parker i alla fall. Ja, jag får avsluta den här nästa gång, nästa del. Du är lat, det är du. Och du är med. Nej, den har gått sönder nu. Det gör inget. Så. Ja. Va? Besöka svårt att lämna Villa Musen. Ja, men det är ju den ju. Ja, men det är inte så konstigt. Besöka svårt att lämna akvarium. What? Varför? What? Varför har de svårt att lämna akvarium? Det är bara att gå ut här. Ja, jag får fortsätta nästa gång. Men tack för att ni tittade. Glöm inte att lämna en gillning. Skriv en kommentar. Så syns vi i nästa del. Så, hej då.